Haglund med nästa försök upp mot Kalili. Här kommer Orlov. Det där gillar han. Här är han snabb. Här kommer Jakob Orlov. Och Otto Marter kommer ut och gör en stor räddning. Vilken möjlighet för Jakob Orlov att få den där magiska debuten i Hammarbys tröja. Slarva bort på det viset. Här var det Orlov som ryckte sig loss ifrån Tibor Josa. Och då ska vi veta att Tibor Josa är en ganska kvick spelare.